vad är det för rating nu på rullorna annars? Ja, jag vet inte. Nu kommer inte in på ratinglistan tror jag. Att den ska vara bra längre ner. Så vi gick högre upp. Så vi gick högre upp. Please give me second grace. Kan du berätta vad som har hänt idag lite? Ja, vi börjar med att gå ut hit då. Jo, vi kommer hit först då. Till vatten som vi visste inte egentligen så mycket om. Rullon. Mm. Och, nej men, var lite liten då. Och, ja, utdelningen var väl sådär liksom. Men jag tyckte den var kul. Jävligt fint var det. Ja, vad säger ni pojkar om den här hemliga vattnet i Jämtland hittills? Ja, men hittills har det infriats alla förväntningar. Alla förväntningar? Mm. Vilka förväntningar hade du då? Sightfiske gärna vin, check. Butterfly. Please, show me your second. Tell me your second name. I've fallen far down. First time around. 100% är leveransgaranti. Så långt. Ja, givetvis. Jag har ändå fått två öringar. Tror jag det är gruppen. Mm. Yes. Jag visste det. Mm, bra kast. Yes. So come right in my America by the bay. For now, I'm snow. Vad har du sett spår efter andra fiskare? Ja. Mastburkar. 65-öringar. Har Jan Andersson fått här. Ja. Det är inte någon som har fått någonting där. 40-öringar, 25 kilo. Det är då plus ett gäng av mastburkar. 50 stycken öringar. Jag drömde om att jag skulle få en på 1 kilo. Först och främst. Och jag var inte ens i närheten av det en gång. I never deny. It's really true.